Jesper Lövgren, välkommen till MyFTV. Tack så mycket. Vi får väl säga välkommen tillbaka igen efter den norska tiden i SK Brann. Utlåning till MyFTV, nu är det som gäller. Du får berätta lite om din tid i Norge som varit. Ja, jag skrev på förra året men flyttade dit i januari. Hade en bra försäsong. Det är såklart ett steg upp jämfört med Mjällby. Det är ett topplag i norska högsta ligan. Men jag tyckte det kändes bra. Jag kom in i det bra och gjorde det bra när jag fick chansen i träningsmatcherna. Sen när serien började så var jag på bänken och sen har det inte blivit så mycket matcher. Och då kände jag att det bästa för min utveckling var att gå tillbaka till Mjällby. Ja, och tillbaka i maj för nu alltså. Vad är din känsla efter en match och några träningspass i kroppen så här långt? Nej, känslan är att det fortfarande är en väldigt bra grupp som det var förra året. Många spelare är kvar och ledarstaben är också intakt. Så det är en jättebra känsla jag har och det har varit en bra träningsvecka. Och matchen mot Norrby var väl också helt okej. Ja, du startade ju den matchen. 1-1 blev det mot Norrby. Kändes allt bra med matchformen eller hur ser den ut just nu? Ja, det var väl inte 100% kanske, men det var väl ändå en godkänd insats från min sida. Så det är klart att det kommer bli bättre, men ja, som sagt, jag har inte spelat så mycket matcher och de matcherna jag har spelat har varit på en lite lägre nivå. Så det kommer ta lite till, men förhoppningsvis så kommer det gå bättre mot Gais igen. Och det är ju rätt så mycket värvningar som vi har gjort nu under sommarfönstret. Ser du en utmaning med att få ihop gruppen så här nu eller? Nej, det är klart att det är nya spelare och nya relationer som det gäller att vi lär känna varandra snabbt och tränar mycket och tränar in de nya relationerna. Så, men det är såklart det är bra spelare som kommer in och det är lätt att anpassa sig till bra spelare, så jag tror vi kommer få ihop det bra. Och vi har ju match nu borta mot Gais på Gamla Ullevi nu på söndag. Hur tror du matchbilden kommer att se ut i den matchen? Det är svårt att säga. Det är Gais som är hemmalag och man kan väl tänka sig att de vill dominera matchbilden. Samtidigt så är det vi som ligger i toppen, de ligger i botten. Så svårt att säga, men det är såklart att vi vill spela vårt spel och göra det vi är bra på. Då tror jag att vi kommer ha en del boll och skapa en del chanser, även fast det är bortaplan. Så vi kommer försöka spela ja, som vi gjorde egentligen mot Norrby också. Då får du försöka gissa dig på matchresultatet och gulsvarta målskyttar. Ja, jag tror vi vinner. Jag tror vi vinner med 2-0 och så tror jag att Löken gör ett frisparksmål och Jakob Bergström gör ett mål. Det låter bra, Jesper. Stort tack! Tack så mycket.